Ja, ännu en roman, och den är också väldigt spännande, tycker jag. Kristin Falkenland har skrivit sörjaren" som handlar om prästen Erland och hans hustru Marta som lever i ett äktenskap. Och in kommer en gammal bekant till Erland, nämligen Claudia, som också en gång i tiden hade tänkt sig att hon skulle bli präst. Och Hon stör verkligen hans inrutade liv. eller hur? Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, och det, din sammanfattning där ska jag, ska jag sno, känner jag. Gör För den det. var väldigt får fin och kompakt. <laughs> För det är inte alltid lätt att, att sammanfatta en bok som, som rör sig på flera plan. Nej. Både idémässigt och eh, även i en förhoppningsvis spännande berättelse. För Det är ju mötet, det första man möter här är ju Erland. Som, eh, man blir direkt spännande. Eh, man har ju en bild. Jag har, och säkert många andra, har en präst. Mm. Han har en gummisnodd runt handleden som han drar i hela tiden. Vi kan återkomma till den. Han rättar till sin manslem eh, så att den ligger rätt i brallorna. och eh, Han eh, håller på med en massa saker, så att han håller sig kring det här som han har bestämt sig för, nämligen att man ska leva upp till det här prästyrket. Mm. Det känns rätt tufft. Ja, och samtidigt det är det ingenting som är begränsat just till prästyrket. Det där med att man har en roll som man går in för så hårt att det nästan blir svårt att skilja på den man är egentligen... Eller man är ju båda två, men att det här professionella och det privata går ihop. Eh, och Det här med gummiband, till exempel. Vad använder han det till? Det kan man väl avslöja? Ja, absolut. Ja. Det är, när det blir jobbiga tankar, mm. helt enkelt. Det kan vara, eh, som han upplever, förbjudna tankar. Mm. Det kan också vara tankar om när han inte tycker om sig själv. att han minns. Ja, Så det blir lite smärta? Ja, det är väl så där, liksom den ena smärtan tar ut den andra på något mm, sätt. Mm. Så lever han ju i, i det här äktenskapet också där Marta är den här rena hustrun. Man har inte sex i onödan när man gör barn, i princip. I alla fall så är det väldigt reglerat mm. hur de har sex. Och in kliver kommer ormen i paradiset. Mm. Ja, så kan man se det. Uh, nu är ju boken skildrad utifrån två perspektiv, mm. både Erlands och Claudias. Mm. Så, uh, Men om vi håller oss till Erlands. Ja, hon, så... kliver in där. hon ser ut som du, nästan. tänker man. Ja, så det, är rött läppstift, och hon går in där i ja. hans väldigt ordnade tillvaro. Mm. Ja, och uh, ganska snart så kan man väl uppleva att uh, de här båda projicerar önskningar och förbjudna begär på varandra. Eh, likväl som den här Marta i sin renhet också är, har projektioner av Erland på sig. Mm. Vem hon egentligen är, det, det får vi inte riktigt reda på. Mm. Eh, men du har rätt i att eh, Claudia kommer in och stör. Mm. Det gör de verkligen. Mm. De har känt varandra förr. De har gått på Evangeliska gymnasiet mm. ihop, där Claudia var en udda fågel. Mm. Och Då Erland var redan en liten gubbe som ung, och var lite utanför det här tonåriga flamset. Hon vill ju bli präst, ja. men blir inte det. Nej, Hon hade väl en frimodig föreställning, mm. kanske en förälskelse i nykristen, men kanske inte riktigt så verklighetsbaserad. Jag tänker också på, Det är spännande att du har valt det här. Har du varit dragen till själv? Ja, vad ska jag säga? Jo, jag började grubbla över andliga saker redan ja. tidigt. Och När jag var i tonåren så, så hade jag föreställningar om eh, ibland att eh, bli präst. Men du, jag ville bara predika. Du, du ville bara ja. på det. Ja. Och det får jag ju faktiskt göra. Ja, som författare får jag, får jag liksom skriva om vad jag vill. Så att jag har uppfyllt eh, den, eh, mm. den drömmen. Vad är det som fascinerar dig? att gå in i den här andliga världen, som är ett sekularis sekulariserat Sverige. Det blir laddningar i det. Mm. Ja, men Jag är en grubblare. Det betyder inte att jag går omkring i filosofiskt vis. på något sätt, något Men jag kan inte låta bli att grubbla över såna här saker som lagen och nåden och, och själens eventuella odödlighet, odödlighet och eh, motsättningarna mellan kropp och själ. Och vad är ande och vad är andlighet överhuvudtaget? Eh, så det är sånt som jag ändå går omkring och grubblar mm. på. Och Jag är intresserad av teologi också, även om jag inte är särskilt bildad. Men jag har lite särintressen, kan man säga. För, för Det jag tänkte när jag läste också är att återigen om, om man först hör från, från Erlands perspektiv som ju är prästen som har fått det här ämbetet och uppdraget att han mm. kan inte riktigt skilja på vad som är han och vad som är yrket, för en känsla av. Ja. För det är så... Det är ju dygnet runt och han ska leva upp till den här bilden. Och Den känns ju väldigt sträng. Ja, och det här ämbetet som man har, det är mer än ett yrke. Det är ett kall. Mm. Och därför så är det kanske svårt eh, att eh, se var gränsen går. Mm. Eh, men någonstans får man ju kanske inte ha ribban så högt för sig själv. Man får vara lite snäll mot sig själv och men förlåta sig själv är. för att man faktiskt är mänsklig. Liksom. Ja, men han är inte riktigt så snäll. Nej, han, är inte han, är ju ja, han är hård. Och samtidigt så är han ju mänsklig. Han har opererat sin näsa. Eh, han har tillåtit sig själv att göra såna mm. här saker som mm. egentligen går utanför den här stränga mm. rollen. Och Det är också i, den, i det spänningsfältet efter den här operationen eh, där han förut uppfattade sig själv som utanför och väldigt ful. Det är det spänningsfältet som Claudia kommer mm. in i hans liv. Så det finns liksom en spricka lite grann där redan mm. för förändring. En väldigt hon. farlig spricka. Ja. För Plötsligt så brister ju, eller allting kommer ju gungning mm. Mm. Eh, när hon kommer in och eh, stör det här. Mm. Och han, han, har ju, han går ju nästan som en tickande bomb när det gäller sex, får man känsla av. Ja, det får man verkligen ja. känsla av. Ja. Det är ju, och då tänkte jag ju direkt när jag läste den här på... Nu lever ju inte han i celibat, han lever i ett äktenskap. Man tänkte på de katolska prästerna och alla mm. de pedofilihistorier som mm. har rullats upp. Att Den här strängheten, celibat, kan ju explodera fullständigt åt fel håll. Ja, och det står ju också i Bibeln att de som kan leva i celibat gör det. Om ni inte kan, så hitta ett annat sätt. Mm. Då säger man ju, förespråkar man ju äktenskap, mm. eh, till exempel. Så att det är kanske för svårt för oss människor mm. att helt stänga av. Vi har en kropp, vi till och med är en kropp. Vi har fått den här kroppen också. Är svenskar ett andligt folk? skulle du säga? Eh, kanske håller på att bli, det vet jag inte. Kanske ett postsekulariserat samhälle. Kanske eh, kommer att eh, bli en ny längtan efter förnyat djup, mm. hoppas jag. Och Nu när jag tänker på att jag har pratat med Johannes, då kanske man ska se Kristna som har varit födda in i kristendomen... Mm. Därför man, alla började vi ju så, mm. eh, att man lärde sig det i skolan. och Så, vidare, så är det mm. inte längre. Eh, att man behöver hitta något annat om man inte är alls är i kyrkan. Tror du det? Eh, nej, eller att man faktiskt undersöker vad är det är jag har med mig som tradition och vad är det som eh, faktiskt talar till mig att undersöka källan. Liksom. Mm. Därför att det finns ju någonting bortom traditioner, och kyrkobyggnader och ämbeten. Det finns ju det som, som är Bibeln, till exempel. Och budskapet, som nu är påsktid är ett stort hopp, uppståndelsen. Varför tror du att det är laddat? Ja, för mig är det ju inte det. Men, det är klart men du har ju använt dig av det i, ja, ja, i boken, det är klart. den här krocken som uppstår. Ja, nu men tänkte jag kanske att du menar att det är laddat i vårt samhälle. Ja, jag ja. menar det. Men det är också laddat för vissa troende. Mm. Att liksom, hur ska jag få ihop det här ja. världsliga? Jag lever mm. i världen och samtidigt... Min lust, inte för världen. till exempel. Ja, precis. Mm. Jag tycker ju att lutter har... liksom ganska, eh, ibland, bra tankar om det där. Att, eh, han säger ju till exempel när det gäller eh, det som han kallar för anfäktelser... Han hade ju svåra tankar, depression. ...att eh, en bra bot för det är sällskap, musik, god mat. Han skriver till och med på ett ställe, Ta dig en flicka... Det kanske inte är så bra uttryckt, men alltså andemeningen att... Eh, Ta för dig av Guds gåvor. Alltså, hellre det än att du sitter och tänker på din synd mm. och riktar dig mot det mörka och låter det tynga över dig. Mm. Men jag har ju ingen eller sitter ju inte inne på någon sanning om vad som är rätt hur, och fel. Hur uppstod Erland och Claudia? Vad, vad var det som fick dig att börja skriva? Ja, mina böcker börjar ju liksom med en slags aning, kanske en, en, en mening eller så. Men jag tror att det började i den här... Att jag vill undersöka någonting. Det är någonting som, som stör. Någonting. Vad är det här egentligen? Jag har till exempel i vissa kristna sammanhang mött både en stor värme och kärlek och samtidigt en slags hårdhet i lagen. och Jag har inte fått ihop de där sakerna. Vad är det här? Liksom? Så liksom? Jag vill undersöka det. Och sen så, du menar både en tillåtande känsla också i värmen Ja, men det här med att äh, Gud hatar synden men älskar syndaren. Mm. Ja, det låter sig sägas, men här är jag som människa. Alltså, mm. äh, men sen, så ganska tidigt, så kom Erland fram och ville mm. prata. Och Jag försökte faktiskt hålla tillbaka honom, lite för jag tyckte att han tog stor plats. Va vad hände när, han kom, när Erland kom fram? Han bara dyker upp i ditt huvud? Ja, han bara dyker upp. Och Jag tror att jag kan känna igen mig lite i Erland. Eh, när jag var ung så hade jag kanske en sträng uppfattning om tron mot mig själv mm. eh, och höga krav i tron. Eh, inte nödvändigtvis mot andra. Men eh, det kanske fanns ett litet frö till en prästfarbror i mig. Om du förstår Vad jag menar. Mm. Vad skulle du predika om? då? För Det var det du ville? Ja, och det var ju hur man liksom... skulle leva, eller? Nej, nej. Kärlek, nåd, du vet. Jag, jag var nyförälskad, ny nykär, nyfrälst. Liksom. Det låter så ju inte ju... så strängt. Det är ibland en stor skillnad på hur man dömer sig själv och hur man dömer mm. andra. Mm. Det har jag tänkt på i många sammanhang. Utseenden, till exempel. Man kan tycka att oh, någon annan är snygg och så är man kritisk mot sig själv. Mm. Eller prestationer, mm. även i tron. Liksom, att jag förlåter dig, men inte mig själv. Ja, man är strängare mot sig själv. Ja, det kan ju vara så. ju mm. Vad händer då? Det är man, ju det du, det är ju det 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 du jag skriver om du ja, undersöker. Ja, när man är så sträng mot sig själv, vad händer? tror jag? Det är ja, ju det ja Alan är. Ja, och jag tror och han att han äh, känner en trygghet i att leva strikt inom tydliga mm. regler, och lagar och rutiner. Men när de ruckas, när det är för mycket, alltså som, när det blir för när det undermedvetna eller de här begären mm. inte, det inte finns något som kan hålla emot dem längre. Nu pratar vi inte blir, så mycket om Claudia. Finns hon i dig också? Alltså, hon har ju snarare en kämpande tro eller till och med ett tvivel mm. och kanske en dragning till det mörka. På så sätt kan mm. jag känna igen mig i henne. Mm. Det kan jag hon, är, också. hon är den som behöver honom som Ja. Hon eller kommer också till behöver honom. han henne. Ja, jag. och hon kommer till honom med ja. den intentionen, men ja. det är väl inte bara den intentionen. Nej. Men det finns faktiskt någonting där från början. Så att Så Hon söker honom för detta. Mm. Ja, den är jättespännande och väldigt mycket eh, referenser till Bibeln. Mm. Är det? Ja. Så att Man kan ju läsa vidare där ja, om precis. man vill, som en sidobok, faktiskt. Mm. För att Det är verkligen en eh, kultur, viktig kulturbok också. Men du, tack för att du kom hit. Och vi uppmanar alla, för nu har man ju tidig påsk de flesta av oss, att läsa. Ja, tack. Mm. tack för att du kom. Tack. Läs, hörni. Det är ju så spännande att gå in i olika världar.